Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Welcome to today's press conference. We start by listening to AFC Eskilstuna's Salius Siamelis and his view of today's game. It was a very tough game for us. I think that every team who what is coming here feel tough. Yeah, so for us, I think this home team played better today, a little bit better, but no, we have a lot of chances to score. We haven't opportunities to score goal, but I think we keep discipline, play with big attitude, and I think we're still living. We're still living at this point, and we have now two games at go at home, so maybe we can change the situation a little bit with these home games. Magnus Persson, Kalmar FF:s tränare. Ja, det är klart att vi vet att vi kan prestera framförallt en bättre anfallsfotboll än vad vi gör idag. Samtidigt får man då säga att det här är vår första nolla vi håller här på de senaste matcherna sen förra landslagsuppehållet, den femte här, och det vi släpper till väldigt lite, och insatsen och disciplinen från vår sida är bra där. Vi hade ju ett betydligt högre försvarsspel idag än vad vi haft i de senaste matcherna, och fick det att funka bra för att få tag i bollen på ett bra sätt och störa vår motståndare. Däremot så fick vi inte de där höga bollvinsterna som vi hade hoppats på, vilket gjorde att vi fick inte det omställningsspelet. Vi visste också att vi anfallsmässigt skulle möta ett lag som försvarade djupt. De är egentligen både en 4-5 och ibland en 6-backslinje, och att de skulle jobba med sina omställningar. Vi håller dem från de här omställningarna, men vi är inte tillräckligt vassa i samarbetet där längst fram, och därför så skapar vi inte mer chanser. Det finns en ganska naturlig förklaring till det, och det handlar ju om den otakt vi har varit egentligen under lång tid med skador och sjukdomar och en svårighet att få kontinuitet i vår startelva. Idag gjorde jag valen att ta spelare som inte hade spelat så mycket men som är hitrekryterade, eller då den elva vi trodde skulle vara starkast från start. Och fördelen för oss är nu att vi har en chans med 24 friska utespelare att jobba på ett annat sätt än vad jag kunnat hela året under de här två veckorna fram under det här uppehållet. Så det ser jag som någonting positivt ihop med nollan. Men som sagt, för alla som stödjer KFF och är här och följer oss, så är det klart att vi också känner att vi behöver få ut mer av våra spelare. Men det handlar om att få spela tillsammans nu och få göra bra träningar för att förbereda oss för de sista tre matcherna. Har vi några frågor till tränarna? I så fall tackar vi för idag. Tackar tränarna.